Oj, vilken dans. Den var vild. Ja, nu kommer tekniken igång snart. Nu kan du dansa vild. Oj, snyggt. Nu står du upp. Så ja. Wow! Wow, snyggt! Jag gör en riktig teknodans nu då. Va? Är det teknodans? Ja, det är helt fantastiskt. Det är en snurrning. Oh, vilken fart! En riktigt snabb snurrning då. Oj, inte illa. Gick det bra?